Johnny, vad gör du? Jag stoppar ju pengar här i oss, men den åker ju inte. Men du, det är en blomkruka. Du måste stoppa in mer pengar. Ja, men Johnny, du, det är en blomkruka, man kan inte åka. Det är ingen blom, du ser ju. Jo, men det ser jag ju, kolla. Måste starta den bara. Men du, man kan inte starta den, Johnny. Varför inte? Men det är en blomkruka. Ja, då går jag hem.